I skånska Eslöv sprider sig rädslan efter att sammanlagt 5 bränder drabbat staden bara den senaste veckan. Igår kväll utbröt en våldsam eldsvåda i en före detta skollokal. Allmänheten varnades för den kraftiga rökutvecklingen, men ingen människa kom till skada. Kommunen misstänker att det rör sig om anlagda bränder och har därför infört skärpta säkerhetsåtgärder för att lugna invånarna. Jag är väldigt ledsen för att Eslövsborna ska behöva uppleva detta. Speciellt den branden igår, den var ju väldigt kraftig. Och den här röken påverkade ju hela Eslövs stad. För mig är det inte särskilt sannolikt att vi har 5 utomhusbränder på en och samma vecka av sig själv. Det tror jag inte på. Så kommunen utgår från att bränderna är anlagda. Det oroar mig och vi har utökat bevakningen kraftigt, kan jag säga.